Hej, smultronmusslor, Kallaböj är tillbaka med Star Tropics, och vi börjar med att döda ner i mitt kräfta. Dö! Och vad har vi här inne? Oh my god, det är en gigantisk, äcklig... Jag vet inte vad det ska föreställa om man ska vara ärlig. Som är en av de enklare bossarna i spelet faktiskt. Jag brukar ungefär behöva två sådana här vänder när han kommer in. Och idag så vill han verkligen dö. Nej, jag behövde en till. Sladdvitt. Han var verkligen sugen på att dö när han åkte in två gånger så där nära på varandra. Så att det är väl det han är ute efter där idag. Han vill dö fort. Allt för att jag ska få mer tid att göra annat i det avsnittet än att bara döda bossen. Åh, vad nära det där var. Dö! Ja, ett slag till behövde jag. Hämta den här mojängen här. Lycklig musik. Alla vill ju ha lycklig musik. Nu måste vi bara trycka på en knapp för att klara den här grottan. La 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 la. Oh my god! Det är inte slut än. Ruskigt elakta spelet då. Lurar oss in i en falsk förhoppning med lycklig musik. Och sen så är det bara skit man får ta det. Större grej här. Först måste man hit. Eller han måste inte gå hit först. Det fula är att det är inte markerat här i väggarna eller att det går att gå in. Man får lista ut det själv. Yay! Så att ner hit, tänd lampan. Den där behöver jag ju faktiskt inte just nu. Jag behöver dem antagligen inte alldeles snart heller. Baseballs behöver vi. Nu kommer en till liten rolig item här. Oj. Som jag kör med. Fråga mig inte hur det där gick till. En spik så god tog han på sig och han flög genom luften som Karate Kid eller någonting sånt där. Sweep the leg! Och så vidare. Wee! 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 Nej! Varför var jag tvungen att göra på detta vis? Kom hit där mitt kräfta och förbered dig på en salva. Morgon... Nej, vad sa vi? Stridsissel. Jag kunde inte hoppat rakt upp, kan ni undra. Det hade jag kunnat gjort, men... Vad hade... hälsan ni tar när ni träffar dumma, elaka saker. Jag tror de heter Magma Thrower, eller Magma Spitter. Jag vet inte, det är helt fel. Någonting ens i den. Dö! Bort mellan. Ah, det här rummet, ja. Jag minns att jag försökte ta mig i det andra rummet. På vanligt sätt, som liten. Det gick inte så bra. För det är svårt. Man hinner inte riktigt undan de här zombiesarna. Man liksom kommer ett band efter den till slut och så är det kört nästan. Dö, orm. Dö! Aha! Vad tror ni kommer nu? Ni kan aldrig gissa. Det är en boss till! Hurra! Är det sista bossen? Nej, det är det inte! Är det typ boss 1 utav 150? Ah! Hörru du! Ah! Hallå, kan jag inte akta mig för hans dumma snorkråkar han spottar ut, eller spottlåskor? Sådär! Hjälp, jag dör! Bla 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 sen. Ah! Och yay, lycklig musik, hurra! Hur länge ska den lyckliga musiken hålla sig idag? La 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 la. Så här länge, för att nu är vi klara! Haha! Du gjorde det lyckligt. Dum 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 dum. Då har vi lite små saker att hämta. En liten labyrint här. Ja, ja, jag ska inte stänga av strömmen. Lycka till, tackar. Jag har lite små saker att hämta som jag sa kanske. Det sa jag nog, sa jag det, sa jag, jag sa det, trala. I en labyrint som ser ut så här. Dum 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 dum. Musiken är så läskig, alla gillar inte den, trala la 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 la. Upp. Upp, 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 upp. Vad är det, tror ni? En trappa ner, vad brukar finnas i dem? Ja, då är det ett stort hjärta. Det stod det också då. Det var för inget stort äpple den här gången. Och vi får en till liten hjärtplutt. Trevligt, trevligt. Då säger ni, vart ska vi nu ta vägen? Jo, vi ska till nästa delgrotta. Eller ska vi? Allt får ni se alldeles strax.
Trots all musik, den här musiken är lite enformig i längden. För det liksom blir dum. Den blir lite jobbig att lyssna på längden, men den är ändå inte dålig. Det ska jag ju inte påstå. Det är mycket bättre musik än i typ Action 52 eller något sånt där. Statyer, kommer de att falla med tror ni? Nej, det kommer de inte. Dom. Åh! Okej. Ja, precis vad jag undrade. Det är ett bowlingklot. Ett stort jäkla bowlingklot. Det är jättarnas bowlingklot. Ett jättebowlingklot. Jättarnas jättighet. Okej, vi sparar igen. Vad händer då? En ny grotta! Ska vi gå hit? Nej, det ska vi inte! Nu kör vi upp speeden här igen. Så vi kan gå fortare med våran mic här. Ja. Blablabla. Vad ska vi nu ta vägen tror ni? Hallå! Så. Skynda dig Mike. Musiken är lite jobbig att lyssna på nu, men det skiter jag i. För att kolla här. Va? Ett till hjärta? Oh my god! Ni kan aldrig gissa på hur många gånger det går att göra. Jo, det där går att göra hur många gånger ni vill. Men jag vill bara visa att det går. Jag tänker inte utnyttja det mer än så här. Jag vill bara visa att jag vet om det och att det går att göra. Wow. Slow motion. Så där. Och vart ska vi nu ta vägen? Åh, min gud. Så där ja. Vidare mot ett till rum. Med råttor av något slag. Blåråttor. Är det dammråttor? Vem vet? Hjärtan behöver den där, behövde inte nej. Det här jävla rummet, ja. Här kan man ha jättetur som jag hade nu, eller ska man ha en jävla otur? Ja! Ah! En mest underbara sak i det här spelet, kolla här. Man anfaller en gång. Och sen trycker man igen och då kommer de dela upp sig i två på detta vis. Oj, för tidigt. Sådär, trevligt då. Trevligt. Yay! Så att, ja, det där kommer man ha användning för. Oj. Yay, dubbelstjärna. Jag vill ha en egen stjärna. Sådär, då ska vi bara sätta igång den här mojängen här. Oj. Ah, men hallå, vilken extremt onödig strykgrej jag tog där. Ah, men, what? Var du verkligen tvungen att göra sådär mot mig? Dumma fluga. Men, ah, vad har jag gjort dig? Allvarligt, vad har jag gjort dig? Men var du tvungen att ställa dig där? Njäk. Det var bland det sämsta jag har gjort i det här spelet, måste jag in omedelbart säga. Men hallå! Fladdermus, kom hit! Det finns många fladdermusar som kör på spårvagn. Som ni alla vet. Shit, vad illa jag ligger till nu. Snälla, nej. Åh, tack! Det där behövde jag. Ja, ni kan också gett mig någonting då. Oh! Generositeten i det här spelet är uppgång. Nu ska vi försöka göra det utan att suga. Yay, och det gick. Det där var ju ganska mycket smidigare att göra på det sättet. Men vem är jag att vara smidig? Jo, vänta lite! Haha! Men skriv inte till mig någon. Just nu har jag ju mycket att göra. Jag har exempel att hämta hjärtan. Det finns ingenting med det här rummet än detta, så att vi går ut igen. Och... Ja, så kommer ni tillbaka såklart. Dö sa jag! Jag tänker inte döda den här gången. Wow! Fladdermöss! Är det vampyrfladdermöss tror?
denna populära vampyrtid. Och vad i helvete ska de här föreställa? De här studsande bubblorna påminner om de här i Zelda, de här dödskalliga grejerna, att vi gör så här. Ja. Hur som helst, dåligt med tid. Vi syns nästa klipp. Det var Kalle Böhe med Let's Play Star Tropics. Ja, oh, just det, för ni som har ju det glömde jag säga. Hallå, stopp, stanna där. Jag håller på att spela kapp med, jag vet inte om jag har sagt det. Det var på Super Mario Bros. 3. Ultimate Super Mario Bros. Jag håller på att spela kapp med. Men jag har inte riktigt hunnit kappen, så det blir inget Ultimate Brothers-klipp idag. Imorgon blir det det. Jag har inte hunnit kapp som sagt, så att ja. Vi syns imorgon. Det var Kalle Böhe med Let's Play Star Tropics.